skaffa också. Vi samlar ihop våra pengar tillsammans. Och så kommenterar ni vad vi ska köpa. Okej, det där var allt för den här videon. Hej då! Hoppas ni gillade den. Jag skojar bara, vi ska köra lite till. Vi ska köra en boxningsfight. Kom igen då. Kom igen då. Kom då. Det är det här. Då kommer det massa till. Ja, det är ju. Vi kör boxningsmatch. Kör då. Kom igen. Kom igen då, kom igen. Ej, du kan inte slå mig, jag duckar alla. Ej, jag duckar alla. Vi leker jaga. Du är. 1, 2, 3, kör. Tagen. Jag tog dig. Hej, Tagen. du tog inte ens mig. Tagen. Ej, Tagen. titta, den kom, titta. Men alltså titta. Tagen. Jag nuddade, titta på min skärm. Hörru, du är tagen. Okej, jag är tagen. Du är tagen nu. Tagen. Okej. Ah. Du är tagen. Vadå du är tagen? Jag stod framför dig när du laggade. Tagen. Jag hoppar över dig. Alltså Sundo, jag tog dig. Okej. Eller... Det där var för den här Ey, hallå. videon. Nej. Det är inte alltid för videon. Kolla, polis. En polis. Ska vi gästen jaga oss, eller? Polis. Det finns inga vapen. Herregud. Varför? Det finns inga vapen i Brea. Okej, vi kommer också göra en del 3 istället i Mad City. Ja. För där finns det vapen och sånt. Men vi ska bara köra typ 3-2 minuter till. Så vi ska passa på att göra grejer nu i den här videon. Så ska byta till polissidan eller något. 50 cash fick jag. Vad ska vi? Okej. Du fick också 50 cash. Switch team. Okej, det där var allt för den här videon. Hej då! Ja, hej då. Jag ska vara uppe lite där.